Heifel-talare som heter 100.260 som går från 28 hertz till 22 000 hertz med neodymdiskanter. Det är neodymdiskanter som är på 500 watt. Och det är ordentliga 6,5-tumsbasar. Och som sagt, neodymdiskanter är väldigt hög ljudkvalitet. På baksidan så är det basreflexöppning och ordentliga anslutningar med stora polskruvar. Och sen är det två fronter. Sen följer det även med kablar. Ingår i priset. Och de finns på www.billebro.se. Detta paket. Så, naturligtvis levereras det med sådana tygfronter då, som jag sätter på. Yes, www.billebro.se. Tack så mycket.